Har du varit med om det här? Man sitter i timmar och pluggar inför en tenta, men sen när man väl är där känns det som att nästan ingenting har fastnat. Idag ska vi ändra på det. Vi ska gå från att bara samla på oss en massa lös information till att faktiskt bygga verklig kunskap som sitter kvar. Häng med! Känner du igen den där känslan? Man sitter där med sin överstrykningspenna, man läser samma stycke 5 gånger, men när boken väl stängs så känns huvudet helt tomt. Den frustrationen, den är inte ett tecken på att du är dålig på att plugga. Det är ett tecken på att metoden du använder inte funkar. Vi behöver en smartare strategi, helt enkelt. Och här har vi själva kärnan i problemet. Att läsa en text, det ger dig information. Absolut. Men verklig kunskap, alltså den sorten som faktiskt ger poäng på tentan, det har du först när du kan lägga ifrån dig boken och förklara hela konceptet med dina helt egna ord. Det är den resan, från information till kunskap, som vi ska göra nu. Okej, så hur gör vi det här då? Hur tar vi steget från att passivt läsa till att aktivt kunna något? Det första och kanske allra viktigaste verktyget är faktiskt förbluffande enkelt, men alltså otroligt kraftfullt. Vi kan kalla det för återberättarknepet. Japp, precis så enkelt är det. Du läser ett stycke om en teori eller ett begrepp, sen stänger du boken eller bara täcker för texten med handen. Och så försöker du förklara för dig själv vad du precis läste. Och om du blir helt blankt i huvudet, då är det inte ett misslyckande. Tvärtom, det är supervärdefull information. För då vet du ju exakt vad du behöver lägga lite mer krut på. Och det fina är ju att du kan göra det här precis var som helst. Ställ dig upp, gå runt i rummet och förklara konceptet högt för en imaginär publik. Eller ring en kompis och fråga om du får testförklara en grej för dem. Eller varför inte öppna en chatt med en AI och skriva ner din förklaring. Poängen är precis densamma. Att tvinga dig själv att formulera orden. Och anledningen till att det här funkar så sjukt bra är just det här. När du bara läser kan informationen vara ett enda virrvarr i huvudet. Men när du tvingas formulera en muntlig förklaring, då måste din hjärna sortera, prioritera och skapa en logisk struktur. Inom kognitionsvetenskapen har det här ett fint namn, active recall eller aktivt återkallande. Och det är en av de mest effektiva metoderna som finns för att skapa starka, långvariga minnen. Okej, verktyg nummer 2. Det här handlar om att gå från den där känslan av totalt kaos till lugn och kontroll. Istället för att bara stirra på en oändlig lista med saker man måste kunna, så ska vi ge oss själva en tydlig karta med hjälp av trafiklyssystemet. Första steget är att samla allt. Gå igenom kursens lärandemål, dina anteckningar, gamla tentor. Skriv ner precis allt som du tror kan komma upp. Och ja, jag vet, listan kommer förmodligen att bli jättelång, men få inte panik, för det är nu det smarta kommer. Nu tar du den där långa listan och börjar färgkoda den. Allt du känner att du har noll koll på, eller som gör att du börjar stamma och svamla när du försöker använda återberättarknepet, det markerar du som rött. Det här är dina prioområden. Sen har vi gult. Det här är ämnena du känner igen. Du kan liksom grunderna, men när du försöker återberätta så blir det lite hackigt. Du är på rätt väg, men du behöver finslipa detaljerna lite. Och slutligen grönt. Det här är de sakerna du verkligen kan. Om någon skulle väcka dig mitt i natten och fråga, så skulle du kunna ge en självsäker och korrekt förklaring. Det här är ju målet för så många punkter som möjligt. Och plötsligt, istället för att planlöst hoppa mellan olika ämnen, så har du en solklar spelplan. Ditt enda uppdrag är att flytta saker från rött till gult och slutligen till grönt. Paniken byts ut mot en konkret och hanterbar uppgift. Då går vi vidare till den sista och kanske mest underskattade färdigheten av alla. Alltså, du kan ha all kunskap i hela världen, men om du inte förstår vad frågan på tentan faktiskt ber dig att göra, ja, då spelar det ingen roll. Ta en ordentlig titt på verben i den vänstra kolumnen här. De är nyckeln. Att redogöra betyder helt enkelt att du ska återge fakta, rakt upp och ner. Men om det står analysera, då förväntas du plocka isär konceptet, visa delarna och förklara hur de hänger ihop. Samma ämne, men 2 helt olika typer av svar.
Och det här är så otroligt viktigt. Så många studenter skriver massor av bra saker men får ändå låga poäng för att de i grunden har missförstått uppgiften. De analyserade när de skulle redogöra eller beskrev när de skulle diskutera. Lär dig vad de här orden faktiskt betyder. Okej, så låt oss knyta ihop säcken. Återberättande, trafikljus, frågetolkning. Det här är inte bara 3 separata pluggtips. Det är 3 delar av en och samma grundläggande idé. Att ta dig från passiv ångest till aktiv kontroll. Och det här är en så central insikt. Många av oss känner ju att vi inte har tillräckligt med tid för att plugga. Men sanningen är att mycket av den tid vi sitter och försöker plugga egentligen är tid som går åt till ångest, till att prokrastinera och till att inte ens veta var man ska börja. Med rätt riktning blir varje minut så mycket mer effektiv. För när du vet exakt vad du inte kan, alltså dina röda punkter, när du har en metod för att faktiskt lära dig det, återberättande, och när du vet hur du ska presentera din kunskap, ja, då försvinner mycket av den där luddiga ångesten. Den ersätts av en känsla av att du faktiskt vet vad du ska göra härnäst. Så, jag lämnar dig med en utmaning. Glöm hela den där långa, överväldigande listan för en liten stund. Välj ut en enda röd punkt. Vilket är det första lilla ämnet som du kan ta tag i kanske redan idag och börja förvandla till gult. Börja där.